Nu börjar det bli dags att bli konkreta. Vi har pratat om webbapplikationer, vi har pratat om webbtjänster, men nu ska vi faktiskt börja skriva lite kod, va? Till och med, och titta på vad det här spännande Express är för någonting. Jag vet inte hur mycket vi kommer att skriva egentligen, men vi kommer definitivt att titta på lite kod för att liksom påbörja den här lilla resan som handlar om att skriva webbapplikationer och webbtjänster med Express. Ja. Ja, det är väl bra att börja, tänker Ska bara hitta rätt bland alla fönster och knappar här egentligen också. Nu ska vi börja skriva webbapplikationer och de här kommer med tiden att kunna en hel del. Och det vill säga de kommer bli ganska komplexa till och med. Och ju större applikationer vi skriver, desto mer är vi ju liksom i behov av att ha någon vettig struktur då. Och det som det hjälper till här också, så som det står då, liksom det är både när det gäller den fysiska och när det gäller det logiska, när vi ska titta egentligen på olika typer av arkitekturer. Men framför allt om vi nu ska titta på det som vi kommer att komma till när det gäller Expressa, den kommer ju att hjälpa till med den logiska delen. Eller den fysiska delen så hjälper ju inte någon ramverk oss att komma framåt egentligen. Men innan vi börjar nysta i det där egentligen så är det två saker som är så viktiga att förstå här inledningsvis. Det är nämligen att vi har en server och att vi har en klient. Och det är klienten som gör en förfrågan till servern och servern svarar med hjälp av ett responsobjekt och allting över HTTP-protokollet. Det är de centrala bitarna här och den koden som vi mest kommer att ägna oss åt här nu då, det är ju den som exekveras och körs på servern. För på klienten, där vet vi att vi kan hålla på med HTML, CSS och JavaScript. Medan så fort som vi kommer till servern, ja, det är ju någonting som inte klienten överhuvudtaget ser. Så vi är inte alls beroende av vad det är för någonting som klienten håller på med. Utan vi kan ta och välja på vilket sätt som vi vill implementera vår serverapplikation egentligen. Vi kan skriva den i Ruby, vi kan skriva den i C-Sharp, i PHP, Java, JavaScript och oräkneliga språk fler. Och som sagt, det är helt avskilt det här liksom ifrån klienten. Så klienten är inte ett dugg beroende av vad som finns på servern egentligen, utan det som den är beroende av, eller båda parter, både klienten och servern, det är ju HTTP-protokollet. Så vi skulle till och med kunna välja ett språk som inte finns och implementera vårt eget språk här på servern och hitta på. Så att Ja. vi befinner oss på servern. Det enda vi behöver tänka på det är att det kommer komma in ett request-objekt till oss. Så där vi får reda på en massa information. Och sen är vårt jobb att ta den här informationen, göra någonting på servern och kasta tillbaka ett response-objekt. Ja. Och då finns det ju enligt HTTP-protokollet exakt egentligen sådana där saker ska vara utformade och håller man sig till dem så spelar det ingen roll hur det här tillverkas ju. Och det beror ju på det här vi har pratat om tidigare, att vi har ju kontroll över servern, så vi kan ju installera vad vi vill på den, men vi har ju inte kontroll över användarens webbläsare, utan Nej. där får vi förlita oss på de tekniker som finns där. Ja. Och eftersom vi har full kontroll på servern så väljer vi att köra Node på servern. Varför då då? Ja, den fungerar på väldigt många olika plattformar. Så oavsett vad vi har för något operativsystem som snurrar på vår server så kan vi använda oss av Node. Här ser vi ett exempel på en väldigt, väldigt minimal applikation på vår Node-server. Den har lite inbyggda paket egentligen, eller vad vi ska kalla det, moduler som är intressant att använda som HTTP. För med hjälp av den modulen, HTTP-modulen, så kan vi skapa en server. Och till servern här nu då, när vi skapar den, så kan vi tala om att den här
hanterarfunktionen, den ska köras så fort som det kommer in en förfrågan. Och i det här fallet så spelar det ingen roll vad det är som efterfrågas på servern. Servern kommer alltid att svara med Hello World. Men innan överhuvudtaget kan svara så måste servern börja lyssna. Och i det här fallet så kommer servern att lyssna på port 8080. Som traditionellt när vi sitter och utvecklar lokalt på våra maskiner används just för att ligga och lyssna. Jämfört med att om vi har en server i produktion så lyssnar vi oftast då på port 80. Så servern börjar lyssna och sen ekas det då ut på serverns konsol då. Server running at och så vidare. Så det är ingenting som klienten ser, utan det enda som klienten kommer att se här är just det som står uppe i den här hanterarfunktionen då som finns. Och det är just Hello World som skickas ut här, exakt så som det gjordes den ursprungliga varianten av Hello World. Så här skulle vi kunna ta, den här koden skulle vi kunna ta nu, kasta in i en JavaScript-fil och köra igång den där JavaScript-filen med hjälp av Node. Så borde det här fungera. Ja. Och jag drar lite på det, Johan, för det är ju inte så enkelt här eftersom vi använder oss av import här. Och eftersom vi använder oss av import så måste vi också tala om att det är ECMAScript-moduler som används. Så det kan vi göra faktiskt på två olika sätt här nu då. Antingen så får vi ge den här filen namnet server.mjs eller så får vi ha en package JSON där vi sätter type till just module. Då kommer det allting att fungera. Den där applikationen var ju som sagt lite minimal, för jag menar det är inte speciellt många applikationer som vi kan nöja oss med som bara ekar tillbaka Hello World eller liksom ett statiskt meddelande mer eller mindre, utan ofta så finns ju någon form av routing egentligen. Med andra ord att vi kan efterfråga olika typer av resurser hos en webbapplikation. Och här ser vi ett exempel på hur det skulle kunna utformas då. Fortfarande bara med hjälp av Node här nu då och dess HTTP-modul. Fortfarande så behöver vi anropa Create Server och fortfarande lite alla längst ner där så lyssnar vi då på port 8080. Däremot så är det ju som så att den här hanterarfunktionen ser lite annorlunda ut här. Och med hjälp av lite reguljära uttryck, eller med hjälp av ett reguljärt uttryck här nu då, så kan vi då ta och filtrera ut vilken resurs det är som efterfrågas helt enkelt. Och beroende på vilken resurs det är som efterfrågas så skickas det ut lite olika saker som till exempel start page. Eller om man efterfrågar about så renderas det tillbaka, skickas det tillbaka till klienten about. Och dessutom är det som så att man efterfrågar en resurs som inte finns, då får man tillbaka lämpligtvis här en 404. Det här ser ju rätt stökigt ut, tänker jag spontant. Det där reguljära uttrycket hade inte jag satt på första försöket. Och jag kan inte ens, när jag tittar på det nu så förstår jag att det har någonting med protokoll, colon, slash, slash, kanske eventuellt, och någon domän. Jag vet fortfarande inte riktigt vad den där gör, om jag ska vara riktigt ärlig. Det hade jag nog den tvättar ju bort alla query parameters och allt möjligt sånt här. Så ja, det blir ju stökigt och det där är ju en sak som oavsett vilken applikation vi skriver så vill vi då göra det här. Oavsett vilken applikation vi skriver så vill vi att det ska skickas tillbaka egentligen en 404 om det nu är som så att den efterfrågade resursen inte existerar helt enkelt. Och det här är ju liksom som klippt och skuret för att man stoppar in i ett ramverk. För ramverk är just det där att det innehåller all sån här kod som alltid ska vara med oavsett vilken typ av applikation det är man skriver. Och sen så kan man då fokusera på innehållet på ett helt annat sätt. Mm. Ett ramverk ger ramarna och det du påtalar här, det är ju just en sån sak som passar bra in i ett ramverk. Och ni kan bara liksom tänka då, hur ser det här ut om det nu är så att vi ska erbjuda fler resurser än två?
Ja, och jag tänker du sa att du strippar bort alla query parameters. De vill man väl ofta kunna ta emot och hantera. Man Ja. kanske vill skicka in en query parameter för någonting. Och nu hanterar du ju get-förfrågan här. Hur skiljer vi på get och post till exempel om vi postar in någonting i detta? Jag känner det blir rätt snabbt en ganska stor Ja, det kommer att switch bli och svälla. Ja. ja, precis. Men Så det det går blir ju att göra. liksom, det går ju att göra. Jag menar, det är ju gjort i ramverken. Men alltså komplexiteten kommer öka väldigt, väldigt, väldigt mycket, även om vi bara vill lägga till lite funktionalitet. Men som tur är så finns det ju hjälp att få då, och hjälpen heter ramverk egentligen. Och då finns det ju lite ramverk att välja mellan, minst sagt. Och det här är bara ett urval av alla som finns och som är någorlunda intressanta på Node-plattformen. I den här kursen så har vi valt att jobba med Express, och det kanske den här bilden skvallrar lite om varför jag har gjort det valet. Alltså, de här siffrorna de plockade ner nu då den 11 2023. december 2023. Och det här har jag gjort några år nu, och de här siffrorna de förändras inte så himla mycket. De olika inbördes, så att säga, styrkeförhållandena kvarstår. Så jag menar, Express är ju överlägset det mest populära. Sen vill jag kanske inte säga att det är överlägset det bästa. Men i och med att det är så populärt, så finns det oerhört mycket resurser knutet till det här. Många av de här ramverken som finns uppräknade här kommer jag inte ihåg alla i huvudet här, men Sales vet jag till exempel är en sån som bygger på Express i sin tur, och det är några av de andra som också i sin tur bygger på Express, och då har de helt enkelt forkat Express. Version 4, jag vet inte hur många år som version 4 av Express har funnits, och det har pratats länge och väl om att version 5 ska komma, och då blir det en stor omskrivning, uppdatering av Express. Men antagligen så är de här förändringarna så stora, och de som ansvarar för projektet har kanske svårt att komma överens. Så det där har dragit ut på tiden, minst sagt. Men det är tillräckligt bra för att vi ska använda oss av det i den här kursen, och det är ju jättepopulärt också. Det där påminner lite om hur webben en gång, hur det var där när man skulle ta det här steget från HTML 3.någonting till 4:an och det bara, projektet växte och växte och växte och till sist så la man ner allting och det blev HTML5 av hela alltet och man modulariserade och delade upp det i mindre releaser och sådär. Det är svårt att underhålla ett stort ramverk som. Och det är väl det som kanske är orsaken också till att det poppar upp lite olika ramverk som i sin tur är baserade på Express, för att man tycker det tar för lång tid helt enkelt. Om man efterfrågar funktionalitet, då forkar man Express och så lägger man till den funktionaliteten som man tycker saknas. Så vi får väl se vad som händer i framtiden här, men närmare 30 miljoner nedladdningar i veckan då, och sen så är det ju faktor 25 eller vad det nu blir på de som kommer tvåa här, i alla fall bland de som jag har tittat på. Jag har säkert missat något eller några här. Något som blir mer och mer populärt här, det rör ju både Next.js och SvelteKit också för den delen. Där Next.js, det är ju egentligen, man kör React på serversidan i stor utsträckning där också. Och SvelteKit då, som den heter då på serversidan, det är ju egentligen klassiska webbkomponenter. Och de här två sätten att skriva serverapplikationer, de vinner kanske mer och mer mark. Vi får väl se var det slutar. Men just nu behöver man inte tänka att Express, det används väl inte? Snarare tvärtom. Snarare tvärtom, ja. Men det är ju en föränderlig värld. Den kommer ju inte förändras imorgon eller övermorgon eller nästa år igen, men ja, om 5 år, vem vet? Nu är det dags att prata lite begrepp här också. För, ja,
om man läser jobbannonser när det gäller utvecklare så efterfrågas det ibland fullstack-utvecklare. Vad innebär det där egentligen för någonting? Oftast är det som så att vi är tvungna att dela upp våra applikationer på flera olika sätt. Till exempel klient och server. Vi har ju kod som snurrar ute på servern, HTML, CSS, JavaScript. Och sen så har vi då kod som snurrar på serversidan. Och i vårt fall här nu i den här kursen så kommer vi att fokusera på att köra JavaScript på servern då. Men det är ju inte det enda sättet att lösa saker och ting på serversidan. Och har man läst lite artiklar runt omkring att skriva serverapplikationer egentligen, då kanske man har stiftat bekantskap med sådana begrepp som LAMP till exempel. Jag tror nästan faktiskt att det var det första gången som jag kom i kontakt liksom med de här benämningarna på olika stackar som utvecklarna tillämpar eller någonting. Och LAMP står ju helt enkelt för Linux, Apache, MySQL och PHP. PHP heter det till och med. Men det kunde inte jag köra. Varför det? Nej, men jag satt ju på en Windows-maskin så då fick jag köra med WAMP istället. Exakt samma sak på att jag hade Windows som operativsystem istället för att Ubuntu till exempel som är ju en Linux-distribution. I jobbannonserna så kanske det står att man efterfrågar någon som är fullstack JavaScript-utvecklare. Så där finns det ju också massa bokstavskombinationer som MERN till exempel, som väl kanske är den vanligare av de här fortfarande då, som är då dokumentdatabasen MongoDB Express. React då, och det är väl därför som den här kanske mer eller mindre är populärast då, eftersom React är jättestort ute på klienterna. Och sen på servern så snurrar det väl då kanske Node.js också då. Mm. Men det är ju inte alla som är sådär superförtjusta i React. För några år sedan så var väl Angular populärare än vad det var är idag. Såklart så finns en stack för det också, Mean då. Angular är väl kanske på väg att få en liten renässans vad jag förstår när man läser lite artiklar, men vi får väl se vad det tar vägen. Men du har ju spanat in någon ny stack här, Johan. Ja, ny och ny, men det pratas. Eller? Jag tycker det är en stack man ändå hör väldigt, väldigt mycket, just Jamstack. Jam då, JAM, JavaScript APIs and Markup. Och då handlar det lite om att kanske istället för att skriva den här typen av serversidrenderade applikationer som vi kommer att fokusera på den här kursen, så tittar man på att skriva tjänster helt och hållet på servern, så att man separerar det, så att man skriver API:er och gör tjänster helt enkelt på serversidan, och sen låter man klientsidan anropa de här tjänsterna direkt. Vi kommer ju göra en sån också, inser jag ju nu här, eller vi kommer att fokusera på det ganska mycket i slutet på kursen, kommer vi in på de här bitarna. Sen låter man det här serveras via statiska HTML och CSS-sidor som man förvisso kan bygga med hjälp av någon SSG typ Hugo, nu kommer jag inte på vad heter den vi använder för våra course press site, Gatsby eller någonting som skapar och bygger det här, förmodligen utifrån Markdown, alltså MD-formatet till och med, för att MD-formatet är så fantastiskt smidigt att hålla statisk text uppdaterad med, så att ett litet annat sätt att tänka där kanske, där man låter klienterna jobba mot tjänster snarare än rena webbsidor eller rena serversidor i en renderade sajt. Egentligen kan man väl säga, om man nu tittar på MERN och MIN, så är det väl nästan så som de fungerar. Egentligen eftersom som React är väl en någonting som snurrar ute på klienten i stor utsträckning, och nu behöver man väl inte göra det så, men jag skulle ju misstänka att man använder så oerhört mycket av API för att inhämta data som man med hjälp av React ska rendera ut då, i webbläsaren. Så det finns väl lite Jamstack över dem där också, kan man ju tro i alla fall. Och sen
Allt är blandningar, modifikationer av och så vidare. Men det kan vara bra att känna till att de här namnen brukar förekomma i alla fall. Och en vanlig fråga jag får är ju just det här full stack, vad vi är inne på. Det är ju hela allt att vi jobbar på både server och klient då. Eller, till skillnad från frontend-utvecklare eller backend-utvecklare då, som man kan specialisera sig på om man är på ena eller andra sidan. Men bara för att man är frontend-utvecklare ska man inte tro att man kommer undan och förstår hur en webbserver fungerar och vad den erbjuder. Eller tvärtom, bara för att man är backend-utvecklare kommer man aldrig att skriva någon klientkod. Jo då, det kommer man att göra. Utan det blir nog kanske mer en profilering om var man känner sig mest hemma, kanske. Men jag skulle ju säga att full stack är ju det ni som kanske läser den här typen av utbildningar kommer eller den här kursen kommer att fokusera mest på. Ett begrepp som inte tas upp i den här bilden men som definitivt kanske skulle höra hemma här, det är väl SSR också. Mm. Det vill säga server side render, och både LAMP och WAMP här, det är väl typexempel på den typen av applikationer där servern ansvarar för att generera egentligen eller rendera HTML:en som skickas över till klienten som i sin tur då presenteras, ser till så att de är presenterade i webbläsaren då. Medan Mörn och Min, de är nog inte kanske egentligen riktiga SSR-applikationer. Ja, du tänker eftersom man har React där, så där man har en klient som är lite för dynamisk så att säga och gör lite mer kanske än i en klassisk SSR. Ja. Mm. Så kommer vi till hur vår full stack kommer att se ut, och det här kommer ju att i stor utsträckning vara, om inte annat inledningsvis, just en SSR-applikation som vi kommer att utveckla. Sen kommer den utvecklar SSR-applikationen så att den också blir mer dynamisk. Nej, men Mats, säg inte att du har utvecklat en egen akronym här. Det vet jag inte. Ja, jag vet inte, den finns nog inte. Nej, precis. Det var därför jag sa nej, Mats. Ja. Är det den står för? Nej, det var det inte, visst. Ja, det kan man ju tro. Do you know what you start with building a web application? Drowning in frameworks. Nej, jag vet inte. You name it. That joke. Ja, det var varning för det. Men hur som helst så ska ju vi syssla med på klienten fortsättningsvis här nu då. HTML, CSS och JavaScript. Det är ju ingen förändring där. Sen när vi kommer till servern så kommer vi att köra på Node.js-plattformen och vi kommer använda oss av Express. Så att vi slipper hålla på med de modulerna som Node.js tillhandahåller, gudskelov. Men vi vill inte hålla på med allt krabb, utan det får Express syssla med. Det kanske blir nog komplext ändå. Vi vill ju ha lite dynamik i det här också. Det ska inte bara vara statisk data som kommer att presenteras, utan det måste vi också på något sätt lagra datat. Och det kommer vi göra i en databas som heter MongoDB, som är en dokumentdatabas. Till skillnad mot andra typer av databaser som till exempel SQL Server, MariaDB, liknande, som är relationsdatabaser. Men alltså, fortfarande då, på klienten, där kör vi som vanligt vanilla JavaScript, inga ramverk egentligen att tala om huvudtagen, HTML, CSS, okej, vi kanske kan tillåta oss såklart att köra med CSS-ramverk för att slippa skriva allting från scratch, men inte React, inte Angular eller någonting sånt där, utan vanlig HTML, CSS och JavaScript helt enkelt. På serversidan då, Node.js som plattform, vi kör Express som ramverk. Express tillåter att vi kan ha någonting som kallas vymotorer och lite olika slag. Och vi kommer att jobba med en vymotor som heter AGJS. Och den är lite småtrevlig den, för inne i HTML:en, nu ska vi börja blanda HTML med kod också, så kan vi skriva JavaScript-kod. Men det kommer vi till. Och som databas såklart här då, så som vi har nämnt där nu då, så är det MongoDB. Name får väl den här stacken heta då. Det kommer man ju ha. Ja. Eller, nej, Mats. Ja, precis.
Jag tänkte inte på den, Johan, det skulle jag kanske ha gjort. Ja, det tycker jag. Ja, okej. Okay. Så här kommer vi att hålla oss hemma. Och det här är väl oavsett nu om vi skriver som i början webbapplikationer och som vi gör lite senare i kursen webbtjänster. Vi kommer att fortsätta. Det blir ju ingen skillnad överhuvudtaget om man tittar på det på det här perspektivet. Det som blir skillnaden, det är ju det som vi gör på servicesidan då. För webbapplikationer ska ju svara på ett sätt och webbtjänster ska svara på ett annat sätt. Men det är fortfarande Node.js som är plattformen. Det är fortfarande Express som kommer vara ramverket. Så, vad är Express då? Ja, de skriver själva att det är ett minimalt och flexibelt ramverk för att skapa webbapplikationer på Node.js-plattformen här då. Ja, det är ganska litet och jag menar jag har hållit på i några ramverk och fått lite erfarenheter och så här. Och det kan jag väl säga, det här är både liksom en fördel och en nackdel. Nackdelen med att det är minimalt, det är väl kanske det att det finns inte allting i det här ramverket egentligen. Som man kanske är van om man nu kommer från något annat håll, att man hittat det här och det här och den här funktionaliteten, den finns minsann inte. Fördelen med att vi kommer närmare HTTP-protokollet, så det är lättare att skapa en förståelse över vad som verkligen händer. Det kan jag tycka är en fördel i den situationen vi befinner oss i här nu när vi ska börja lära oss att skriva applikationer som snurrar på serversidan helt enkelt. Flexibelt är det, är både gott och ont med det hela. Det är nämligen så eftersom det är sånt minimalt ramverk där, så är det inte riktigt kanske hugget i sten hur det här ska användas egentligen. I och med att det är litet så finns det inte massvis med inbyggd funktionalitet som styr upp hur man skriver applikationer. Men flexibiliteten, den tar vi ju och omfamnar och talar om i den här kursen exakt hur vi tycker att det här ska användas. Det kanske inte är den allmänt vedertagna sättet i alla lägen när vi skriver Express-applikationer att man gör på det här viset. Så då kan man ju ställa sig frågan då, varför har vi valt att ha en viss design på applikationerna som skrivs med hjälp av Express då? Ja, vägt in då väldigt mycket har vi tittat då på egentligen hur man jobbar i andra ramverk och försökt liksom plocka de bästa bitarna från olika ramverk och sen stoppa in det och i den här kursen då och försöka göra saker och ting med Express. Och vi har bara inte försökt utan vi gör det med hjälp av Express också. Så att det är litet och att det är flexibelt, det vänder vi ju till vår fördel här. Det är lätt att komma igång med det också. Det är inte speciellt mycket kod som man behöver skriva för att överhuvudtaget komma igång. Och anledningen till att det kan vara enkelt att skriva det här också, det är ju liksom att det här snurrar ju på Node.js-plattformen. Och Node.js, det är enkelt tråd att, och följaktligen så blir all hantering av förfrågningar som kommer in till vår applikation också att hantera för oss i form av att de kommer in i en och samma tråd. Och kanske inte minst det viktigaste för sig, i och med att det här körs på Node.js-plattformen, så kan man då sitta på vilken plattform i princip som helst och utveckla och köra sina webbapplikationer. Så sitter du på macOS så går det alldeles bra. Sitter du på Linux så går det lika bra där och även på Windows. Det är ingenting som är nytt här under solen. Det finns många ramverk som har funnits och som fortfarande finns och existerar. Och när man skapar ett ramverk så gör man det ju inte helt ifrån scratch. Ofta tittar man på andra ramverk och låter sig inspireras. Och så även har det varit fallet med Express. Där man har tittat på mycket hur ett ramverk som heter Sinatra då, som är för Ruby. Hur det är uppbyggt och fungerar.
Så lär man sig ett ramverk, då kommer man automatiskt att känna igen sig i många andra ramverk som följer ungefär samma principer. Så Express inspirerat av Sinatra och sen så då genom att använda sig av den här HTTP-modulen som Node.js har samt även Connect här nu då, så har man kunnat skapa det som benämns då som middlewares som hjälper till väldigt, väldigt mycket så fort som det kommer in en förfrågan till vår applikation så att vi kan skicka ut det svaret till klienten som är lämpligt. Dags för den första lilla Express-applikationen. Kommer ni ihåg egentligen hur det där såg ut när vi hade vår sida med två olika routes? Den såg väl ut någonting i den här stilen, va? Just det, med det där härliga reguljära uttrycket. Reguljära uttrycket, va? Det kommer Johan att drömma mardrömmar om här. Men om vi nu tar oss hjälp av ett ramverk som Express för att skapa exakt samma funktionalitet då hamnar vi här istället. Det här ser ju lite mer aptitligt ut så snart som vi har lärt oss hur man hanterar Express. Så här importerar vi inte längre någon Node-modul som heter HTTP, utan här importerar vi Express. Som inte är någon Node-modul, utan den här måste vi ju hämta hemifrån NPM. Så vi behöver köra en NPM install Express, kort och gott. Japp. Mm. Ja. Och sen skapar man ett objekt då genom att anropa Express och då får vi någonting som representerar själva applikationen. Därav att man brukar kalla det här referensen till det objektet för app. Och sen hade du lite undringar där Johan över det här med get och post och allt sånt här. Om det finns ju olika sätt vi kan skicka förfrågningar till en webbapplikation. För att inte tala om en webbtjänst, då har vi inte bara get och post, då har vi ju en skälldus med andra verb vi kan använda oss av. Men i det här fallet så har ju då det här app-objektet en metod som heter just get. Och vill vi ha då roten på applikationen så skriver vi helt enkelt det. Vill vi nu ha en resurs som heter about, ja, då skriver vi väl helt enkelt det. Och sen så kan vi då definiera de funktioner som ska exekveras i samband med att en förfrågan kommer in. Fortfarande måste vi börja lyssna på port 8080 i det här fallet. Sen så saknas det här reguljära uttrycket. Det saknas hanteringen egentligen av det här med att man efter en fråga en resurs som inte finns och vi ska skicka tillbaka en 404. Men allt det där, det tas om hand om Express-ramverket. Det är bara om vi inte är nöjda med egentligen det sättet som ramverket hanterar olika saker som vi själva, så att säga, talar om för ramverket då. Att gör det här istället om det är som så att vi får in en förfrågan på en resurs som inte finns. Då vill jag att det ska skickas tillbaka det här. Men är vi nöjda med grundfunktionaliteten som ramverket erbjuder, då behöver vi inte skriva mycket mer än så här för att få igång en applikation som fungerar precis som de tidigare applikationerna. Och det känns som att mycket av det här bygger på att vi har callback-funktioner som anropas vid separata tillfällen. Då. Det är liksom det man kan nästan läsa av när man tittar här, att man gör det på get här, så skickar man okej, om man ska gå till slash då ska vi anropa den här funktionen och så vidare. Så att det bygger väldigt mycket på callbacks. Inte så mycket på det som om vi har tittat i den parallella kursen på async await och liksom promises, utan här bygger man det upp det kring callbacks. Ja. Och sen så händer det ju en massa här i bakgrunden också. Här har vi ju någonting som heter REQ och RES här nu då, som står för request-objektet respektive response-objektet. Så det här request-objektet innehåller ju all information som man kan få tag i rörande själva requesten som kommer in. Och response-objektet används sedan för att skicka ett svar tillbaka till klienten. Ingen statuskod eller någonting sånt här.
eftersom det är inbyggt i ramverket att den skickar alltid tillbaka statuskoden 200, alltså OK, om allting är OK. Så behöver inte explicit göra det, behöver inte uttryckligen göra det, utan i mitt fall här nu då, i det här exemplet, så räcker det med att man anropar send. Så den här frågan jag hade med query som du filtrerade bort och sådär, då skulle man kunna tänka sig att det där återfinns nu då i det här request-objektet? Det finns i request-objektet definitivt. Om det nu har kommit in någon sådan. Mm. Så det är den här stacken, det är här vi kommer att befinna oss nu. Nu är detta ett väldigt, väldigt trivialt exempel såklart. Ja. Och som görs i en och samma fil och så vidare. Jag misstänker när vi tittar framåt här nu, kommande delar, så håller det kanske inte att vi skriver allting i en och samma fil, utan vi kanske snarare vill försöka dela upp det här på något klurigt sätt. Ja, och då kan vi väl säga så här att de applikationer och de små exempel vi kommer att titta på framöver, de hade man kunnat skriva allting i en och samma fil. Men det vi är ute efter, det är att sätta strukturen, så vi kommer att använda oss av samma upplägg egentligen oavsett hur stor eller hur liten applikationen kommer att vara. För det upplägget fungerar bra för alla typer av applikationer egentligen. Mm. Så vi kommer inte lära ut ett sätt att skriva minimala, väldigt små applikationer. Vi kommer inte lära ut ett annat sätt för att skriva medelstora applikationer och ett annat tredje sätt för att skriva jättestora applikationer. Utan vi väljer en arkitektur, ett upplägg som passar alla typer. Mm. Och det tycker jag vi sparar faktiskt till nästa gång. Så med det önskar vi alla en trevlig fortsatt dag. Ha det så bra! Mm. Hej på er! Hej!